När jag fick kallelsen hit så blev jag först förvånad, men jätteglad och såg fram emot det direkt att få komma hit. Så jättekul. Jag tror att jag blev kallad just för den gångna säsongen som ändå gick ganska bra för mig. Men sen vet jag inte, det är lite frågetecken där. Jag tänkte ta med det med dem sen faktiskt, varför just jag fick komma hit. Men jag tror det är på grund av den gångna säsongen. Fick mycket speltid och så. Drömma med handbollen. Det är svårt. För jag är inte den som sätter så här långsiktiga mål heller. Men det är såklart att någon gång kunna komma utomlands och spela. Det skulle jag väl säga. Ja, men det skulle betyda allt, tänkte jag säga. Nej, men det är ju största man kan uppnå i Sverige. Att liksom ta sig till landslaget och spela en match i landslagsdelen. Så det skulle vara hur stort som helst.